in it. Thank you. Annat rymdskepp. Undrar om det är snällt. Det ser inte ut som NASA. Luftslussen. Vad ska vi göra? Det finns väl bara en sak att göra. Nej, vänta. Är det verkligen så klokt? Man ska aldrig låta gäster vänta i farstun. Galaxer i mina braxer. Kapten Zoom! Jag tycker jag har inte vi träffat... Strunt samma. Jag söker en figur i den här storleken. Grön, med möjligen en apparat liknande denna. Har ni sett? Kan det vara femman kanske? Galaxer i mina braxer! Där är du ju! Var har du varit? Jag har letat över halva Vintergatan. Va, ända in i kärnan? Fem. Jo, men har du fått tag i rymdgruset? Fem. Ja, utmärkt. Då kan vi dra vidare. Då ska vi bara se hur vi kommer ut. Fem. De här, ja. Fem. Ja, skit det då. Vi ska se. Fem. Till mig. Fem. Tack då. Fem. Fem. Tack. Fem. Det verkar vara någon slags sedimentär bergart av någon typ. Fem. Pio. Nu måste vi vidare, så jag vet. Kapten Zoom, jag vet nu vad relativt betyder. Oj, jag vet vad en dimension är nu. Det är alltså så att relativt, det är alltså när man jämför någonting, så typ om man har en snygg trea som är en snygg grej, man har relativt snygg grej, när man har två äpplen och bananer, vilka priser? Titta där!
Titta där! Han är borta! Plötsligt! Vaken han var nu! Titta där! Titta där! Kolla! Femman. Vi får nog aldrig mer se honom igen. Märklig figur den där kapten Zon. Märkte du Pio nu? Såg du hur lik han var dig? Ja. Den där gamla gubben. Fanns väl ingen likhet alls. Dessutom tycker jag han verkar lite konstig. No comment, Pio. Jag tycker varför att det är helt otroligt att det var kapten Zon som var femmans mästare. Jag tycker kapten Zon är cool. Yeah. Oj, nu åker de. Åh, förresten Pio, du fick den här av femman. Den parallella expeditionen. Så måste det ju vara att kapten Zoom och femman, de träffades nere på skogsplaneten och så kom de ifrån varandra och så hoppade femman in i vår bil, kom upp till vårt skepp för han trodde att det var kapten Zooms bil. Mm. Det är så himla mycket man måste förstå hela tiden. Mm. Man kanske inte måste förstå allting. Nej. Slutet gott, allting gott. Femman är hemma igen. Igen! Okej. De vilda djurens flykt, avsnitt 25. I Vita hjortparken tänker Enöga hämnas och döda djuren från den gamla skogen. Och alla gör sig beredda på anfallet. Får vi inte att någon fler ska dö nu? Det räcker. Kanske sista uppgörelsen nu då. Ja, men då kommer säkert grävling tillbaka. Det tror du? Kom igen, sätt på film. Ja. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 5, 5. Gud vad ni är roliga. Bullybumpa. Kommer det bli lite sådär skakigt igen, Frippe? Ja, men det är inte farligt. Du får hålla det här i min koj och innanför glaset så du inte försvinner igen. Det här med svarta hål kommer jag i alla fall inte att sakna. Nej. Mira, ska inte du köra? Nej. Jag tycker Pio var så himla duktig nere på domedagsplaneten. Så han får köra oss genom det sista svarta hålet. Pio är cool. Mm. Det här är härligt. Ett 5 kilometer långt rymdskepp susande genom rymden. Framfört av the captain himself, P.O. I'm the fastest gunslinger in the whole territory. Ja, det är Allan Ladd 53. The captain, P.O. Det blir inte kul att byta det här mot taxi sen, inte. Mini-mini-mini-taxi, ba. Ja, och så chefen sen då. Jo, jag hade ett litet förslag, nämligen att jag skulle kunna gå ner i arbetstid därför att det blev väldigt ansträngande med allt det här. Är det tänkbart att tänka sig att jag skulle kunna få lite... Och hur menar du det ska fungera? Ska bilen köra sig själv kanske? Ja, nej, det gör den ju inte. Jag bara undrar om det måste köras hela tiden. Du sitter och säger att bilen kör sig själv. Nej, men jag säger att jag inte riktigt orkar köra den hela. Nej, men någon måste köra bilen, Pio. Ja, just det, någon måste köra bilen. Men, Och du kör bilen, Pio. Ja, det är jag som kör bilen. Just det. Ja. Bort.
Okej, okay, nu är det roliga som gäller. Jorden, here we come. Åtta, sju. Och bara sitter någon i det. Ja, jag är på väg. Tre, två, ett, noll. Framme! Rymdkapten P.O. hälsar er välkomna till jorden! Yeah. Sista svarta hålet, jorden! Vad är det? Vi ska se vår hemplanet Tellus! Man, vad är det nu för konstig planet? Vi har åkt vilse i rymden. Vi kommer ju få hålla på och irra mellan en massa svarta hål. Vi kommer aldrig få komma hem. Ja, förvisso så liknar det en främmande planet. Men ser det inte ut som någonting annat också? Ett ägg? Vänta, är det inte månen? Jo, precis. Det är också min teori. Så rent logiskt sett så borde P.O., om man tittar på gör en reviseringsmanöver 180 grader. Aj, aj, kapten. Resenärer från planeten Jorden, välkomna till planeten Jorden. Tackar, tackar. Välkomna hem. Ni vet ännu inte vilken insats ni egentligen gjort för er planet. Men ni ska nu få reda på hela sanningen. I planetmodulen finner ni en film som kommer att ge er svar på alla era frågor. När ni tittat på den så tänker jag, den existens ni hittills kallat för alien, att ta ett personligt avsked av er. Men först, filmen. Va? Ska vi få träffa alien nu? Sannolikt ja. Ja, men kom igen! Planetmodulen! Ja! Oj, vad tror ni är på den där då? Ja, enligt Alien så ska ju allt vi vill veta finnas på den där. Det lär ju finnas svaren på allting. Alltså varför vi har varit och hämtat alla de här växterna och djuren och skalbaggarna och den här mutanten och fröken. Det känns... Vi kollar på filmen. Ja. Universum är stort. Liv uppstår på många platser men påverkar sällan andra planeter än den egna. Men då och då uppstår det livsformer som utvecklas vidare. Arter som börjar söka sig ut i rymden. Och där stöter de oundvikligen på oss. Vi är en sammanslutning av de intelligentaste livsformerna i universum. Vi är en enhet. Vi har inget högsta råd, men vi är ständigt alla uppkopplade mentalt. Men den här filmen handlar inte om oss, utan om er. Människorna på planeten Jorden. Vi har haft er under övervakning. Ni börjar bli redo att ta steget ut i rymden där ni, ifall ni är värdiga, kan bli en del av oss. Men det ser inte helt bra ut. Ni håller på att förstöra er bas, den planet som är ert första hem och er liv. Ni människor har,
särskilt de senaste århundradena, förgiftat er planet och utrotat många djur och växter som skulle hjälpa er att ta steget ut i rymden. Ut till oss. Men vi har beslutat att ge er en extra chans. På ett villkor. Att några utvalda människor själva klarar av att resa ut i rymden för att hämta djur och växter som kan ersätta några av de viktigaste som ni har utrotat. Och ni, Mira, Glenn, Henrik och PO, har lyckats. Mer till jorden har ni en mossa som renar luftföroreningar. En fisk som syresätter döda hav. En skalbagge som bryter ned radioaktivitet. Och en växt med telepatiska egenskaper. Ifall ni människor använder dessa gåvor rätt, så kan ni rädda er planet. Dessutom har ni mer än cylinder laddad med hela historien om en annan civilisation liknande er. En civilisation som gick under för att de inte var rädda om sin planet. Cylindern ska ni placera utanför Förenta Nationernas högkvarter i staden ni kallar New York. Tillsammans med djuren och växterna. Sen kan ni fyra åka hem. Men historien slutar inte här. Vi längtar efter att få berätta fortsättningen. Men då måste ni människor själva resa ut i rymden för att möta oss. Vi hoppas mänskligheten tar chansen. Ni ska snart få veta mer om mig. Den figur ni kallat Alien. Men först ska ni sova en sista natt ombord, så ni är utvilade till er hemkomst imorgon. God natt, människor. Det finns hopp för er. Så vi har räddat jorden? Ja, vi har i alla fall givit den ännu en chans. Ska vi få medalj nu? Jag tror att det här handlar om någonting helt annat. Ni skulle väl inte skada att få lite medaljer? Hörrni, får jag säga en sak? Ja. Jag är stolt. Jag är en enkel man. Min pappa var taxichaufför. Jag har kört taxi hela mitt liv. Jag har inte varit någon bra pappa eller äkta man. Jag har väl tänkt fortsätta köra taxi och inte spela någon särskild roll för någon. Och nu har vi tillsammans, vi fyra tillsammans, gjort någonting jag aldrig kunnat drömma. Strunt i medaljerna, Glenn. Vi är hjältar. Och vi vet om det, här inne och här inne. Och kan jag rädda jorden? Då finns det verkligen hopp.
för oss. För jorden! Ja! Kan inte du berätta vad som ska hända? Ja, vad tror du? Ja, jag undrar om Modig och Brisen kommer fram till Vita Ljudsparken. Ja, just det. Om Modig ska äntligen komma hem till sin pappa nu. Och efter så lång tid, hur det ska gå. Jag känner ju igen det där. Okay, jag undrar om de äntligen kommer få lugn och ro. Ja, de har varit med mycket och äventyr. Okej, här står det i alla fall. Sista avsnittet. Ja, men vad händer? Dan, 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 dan. Det står bara så. Ja, vi får väl se helt enkelt. Ha, jag håller tummarna för dem i alla fall. Kan ni vara med och räkna ner? Okej. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hej då Peter och Arvid. Mossa från planeten Solzy. Skalbaggar från planeten Filione. Fiskar från planeten Ceri. En cylinder med all historia från den röda planeten Krashni. Frökapsel från planeten Sinni, tillhörande köttätande växt. Du får sitta framme med mig. Kom ihåg, du ska inte turista, utan du ska landa och lossa dina grejer och så bums tillbaka till oss. Precis. Bums? Bums. Ja, alltså du ska komma tillbaks på en gång. Och så ser du till att du inte kommer till något trubbel med någon säkerhetspolis eller något. Let's go! Jag har varit vid FN-byggnaden förut med mina föräldrar när jag var liten. Ja, men så där, som det här. Bra. Och så inga som helst intervjuer med någon världspress, radio eller någonting sånt. Du landar, lastar ur, anropar oss och sen strålar vi upp dig. Det är allt. Ah, ni blir chattiga. Nu åker jag. Bra. Okej, vi litar på dig. Akta fingrarna. Vi ses! Lycka till! Men Henrik, tror du verkligen att det var så bra idé att skicka ner just Glenn? Ja, det är klart, han är jättebra på det och han kan ju språket, han har lokalkännedom och allting. Lita på honom nu. Då tar vi... Nio sekunder. Okej. Du vet, på nollan nu. Tre. Distinkt. Nu!
Och kom ihåg att allt kan hända i rymden. Våra liv blev en saga utan regler och lagar. Men det är någon som vet om resan har ett Let me say what's pretty.